Varmt välkommen till Högskolan i Skövde. Högskolan finns ett stenkast både från centrum och resecentrum där du kan ta dig till Göteborg på en timme och Stockholm på två. Vi har ett samlat campus där alla skolans byggnader är nära varandra och våra studentboenden ligger 5 minuter åt det hållet och åt det hållet. Och mitt på campus står den här pjäsen. Och det här är kampanilen som kort och gott är ett klocktorn. Det är vår egen lilla Big Ben. Ish. Det här är huvudentrén. Den finns i hus G som är ett av våra många undervisningshus. I varje undervisningshus finns det uppehållsytor med mikrovågsugnar, soffor och kylskåp. In i entrén på hus G hittar vi receptionen, passerkortsutlämningen och högskolebutiken. Det här är hus A. Här inne skriver studenterna de flesta tentorna. När du har kommit hit för att skriva din tenta så hittar du all aktuell information här. I det här huset finns det mest undervisningssalar. Och på andra våningen har vi studentkåren. Högskolans campus ligger på ett gammalt militärt område. Det här, Götasalen, det var militärernas gymnastiksal. Idag är det en av två restauranger på campus. Bakom mig har ni kanslihuset. Här sitter rektor och rektors medarbetare. Och det här är hus D. Här inne hittar ni föreläsningssalar och datasalar. Och i andra änden av det här huset så hittar ni biblioteket. Här inne kan du hitta all kurslitteratur och såklart massa andra böcker. Du kan få hjälp med informationssök och det finns gott om studieplatser och grupprum. I studieverkstaden kan du få hjälp med ditt akademiska skrivande. I den här byggnaden finns också högskolans café. Om man vill ha sig en riktigt god kaffe. Det här är hus E. Förutom föreläsningssalar och kontor så finns här även studentservice. I studentservice kan du få hjälp med utlämning av intyg och tentor, generella frågor, hjälp från bostadsförmedling och IT-helpdesk samt drop-in med studie- och karriärvägledarna. Längre bort i korridoren så sitter studentstödet. Studentstödet består av studie- och karriärvägledare, samordnare för studenter med funktionsnedsättning, kuratorer och en internationell koordinator. I F-huset bedrivs ingen undervisning. Här hittar ni däremot drivhuset som kan hjälpa till att förverkliga studenters idéer om att till exempel starta företag. Det här är portalen. Ena halvan av huset tillhör högskolan och den andra tillhör Science Park Skövde. Science Park Skövde är en teknik- och forskningspark där samhälle och företagen samverkar med akademin. I det här huset hittar du bland annat vår andra campusrestaurang och den stora föreläsningssalen Insikten. Bakom mig hittar ni hus H. Här finns mest kontor men också några undervisningssalar. Som ni ser är vårt campus väldigt samlat och det tar inte många minuter att ta sig från ena änden till den andra. På campus finns även ett gym samt en studentparkering. Studenter och övriga besökande kan få parkeringstillstånd i receptionen. Ett stenkast från campus finns härliga Bolognerparken som rymmer bland annat studentboenden, promenadstråk, lekplats, en badsjö samt studentkårens vackra kårhus som uppfördes redan under 1800-talet. Och så här ser det ut. Här innehålls allt från sittningar till pubkvällar och andra aktiviteter för studenterna. Och visst måste det väl ändå vara Sveriges finaste kårhus? Eller vad säger du?